den kan du säga att jag inte kommer sen. Ja, ja nu är det väl men kan du nog anmäla dig från början för mig. Nej men du blir ju VO. Så det går inte någon vidare. Men det vill jag. Kanske är det nu kan vi testa lite på mandäck. Twisted Feline. Doom nästa. Ska du inte spektata mig när jag kör? Jo men jag ska jag kan ju köra det här som ja. Du kör ju inte match nu. Det där känns som rätt nice. Tom. Visserligen kan du inte göra något första runda. Det brukar man inte. Ja. Restore. Det där kan vara rätt nice. To use like me. Taunt. Inte. Den kan inte ha flera. Den måste ha gått en runda först innan man kan göra. Om den vill. Ja, men jag menar den där dör. Nej, det var inte. Jag vet. Den skulle dött. Har du bara massa Morlux eller? Det är synd. Han har bara tagit ut 3 Morlux. 4 Morlux. Vet du hur många jag ser? Vet du hur jag kommer göra nu? Jag kommer vara elak i dig. Jag kommer göra så här. Det är mörla. Det finns just här. Kan man ha varma det är bara så här power upp den där skitgubbar. Men den här gubben skjut får den kan anfalla första turen. I normalt får han 2-1. Men det var en fett bra. Alltså jag menar två av dem där och de var så här. Jag tror att
Väldigt många i min lane i den. Vadå, vi är bara tre? Ja, ni har två AFK. Nej, de andra två där. Ja, man brukar bara vara en i min lane. En i topp, en i jungle, en i min lane. Två bort, men det är så man kör. I låg nivå två i topp, en i min topp. Dustys loop. Ser det här ut som att vara... Åh, oh, du känns som om hon är riktig. Ja. Jag förstår inte hur det kommer sig. Jag förstår inte hur jag kan vara så dålig. Alltså, au. Au, au. How can you be so bad? Yeah.
Det är så här, när ska du köra? Ska du köra nu? Nu. Här ser du... Någon annan tog din plats, men hade inte annat. Ja, men det är lika bra. Tror du att jag så... Tänk så kommer du fram till finalen och du tror såhär... Kissing nu. Ja, det är en namn. Skämtar du eller? Yes, just right. En tom? Nej, men det var den största påsen jag hade. Inget del där? Nej. Jag tog ut den. Den här kan jag låta. Påse! Ska jag ta den här? Dubbel, kom igen. Dubbel. Nej! Nästan dubbel, jag fick en sist. Du kommer få så många nya vänner, Alfred. Åh nej, han bannar mitt maindäck! Attans! Vänta, har han ditt maindäck? Han bannar mitt maindäck. Man har fyra däck. Han kan banna en av dem. Han bannar ditt handurdäck? Ja. Det var väl det däcket du ville köra med? Ja, det var det. When you got to 20 HP. Jag kör mage! Oh, nej! Såklart måste... Nej, för man går tillbaka till Tone när man ber. Nej då, men jag trodde faktiskt det skulle gå. Det var ju såhär... It was close. Så. Du kan inte säga något annat än att man är där. Så, nu ska vi se, vart ska vi gå? Vi går mid late. Yes, nu kan jag späcka det. Vinner du det här, tror du?
Men varför vinner du det här? Matchen? Jag vet inte. Men alltså verkar han... Kan han ha ju skin ungefär... till gubben? Betyder det att folk... Och han verkar ha ett speciellt kort. Jag har ingen aning, jag har inte kört mycket. Jag vill ju lura ut honom ur sitt spår. Smarta så det går inte ut. Mm-hmm. Men dubbel. Dubbel. By the way, du som kan det här, ser det bra ut? Du kommer ihåg, det är en helt annan land också. Just det, den har jag. Tack Alfred. Oh, hon hade heal. Oh, jag har ingen mana. Men jag tror vi kan ta den här. Vad ger mer mana? Det känns som att det är så här, ingenting som ger mer mana. Allt ger mycket annat, men inget ger mana. I recommended? Nej. Finns det annat som ger mana? Ja, du kan köpa alla items till alla gubbar. Ger det mana? Vissa items ger mana. Jag ska bara recalla lite. Så. Just nu behöver jag bara göra 3 damage på motståndaren, så jag inte vinner jag. Då är det vunnit va? Jag vet inte, han har inte ens damage shot mig igen. Åh nej, han fick taunt. Det var inte bra. Åh, den där såg inte bra ut. Du tog ut stegen i förskott, eller? Ja, det gjorde jag. Ja. Ja, just nej. Det kanske är inte. Det är helt hållet. Jag måste lägga till på det. Ja. Om han inte healar så kommer jag vinna om 2 turer. Om han inte kan heala så kan. Och det vet vi om du kan, om han kan eller? Han kan göra vissa kort, men hans klass är inte jättebra på att heala sig själv. Det brukar inte ha. Det vill säga, han har ingen healerklass, men vissa kort kan heala sig själv. Kan heala. Men jag har väldigt många spells också i mitt deck som jag kan damagea dem. Så jag förmodligen finns vunnit den här rundan. Åh nej, den här är mig. Au, au, au. Shut down. Men vi vann, tror jag. Nej, det är inte. Jag måste få något bra. They won't win without me. Yes! Bra kort.
De kommer inte vinna utan mig, Jörg kommer de. Alfred vinner. Så jag vann. Så nu måste jag vinna två gånger till. Då går vi vidare. Alltså det här borde vi ta, tycker jag. Tycker jag i alla fall. Okej. Det var mitt roliga däck. Jag fick inte ens använda den roliga delen, men okej. Okej. Alfred. Just nu leder jag den första till 3. Ja. Man måste vinna med alla sina däck. Alla sina 3 däck man har. Jag har vunnit med 1 däck. Du fick A. Dåligt va? Ja, det hade du. Han mot honom när han vann. Vilket däck var det du bannade? Mage. Men jag trodde inte han skulle banna han. För Mage kan vara min. Det är din son som var OP. Den där. Du hade en fett grym... Secret. Sorry. Menar du secret? Menar du secret till min hand? Ja. Secret? Vad nice. Vad är det för secret förresten? Till Hunter hade jag 4 damage när jag lägger ut. Till den här. Har jag 6 olika secrets, eller 6 secrets. Och det är någon med 2 av en sak, 2 av en annan sak och 2 av en tredje sak. Lägg och lösa, en jag nu är så varm. Thank you.
är super för att kolla när var ju för nu det inte men han har inte kan ja. Du måste nog vinna kommer han så ska jag min höjde det boost. Alltså, jag gillar så här. Ja, det har jag sett den här. Don't push this button. Den sista ägaren. Push. Oh shit, vi har börjat. Vart ska jag gå då? Ja, men det blir säkert bra. Vad gör den här? Stan, lite regn. Tar vi det här, eller?
Jag vann första. Gjorde du? Ja. Åh! Är han där med Shamainten? Sen så vann han andra. Men han bannade mitt main deck. Jaha, vem körde mot? Molten. Vet du vad han stör? Nej. Vänta, han har inte en gubben, jag får rätta upp den. Kolla han. Ja. Han ja, okej. Jag kan kolla på hans kort. Jag kan fuska. Jag hade bara 5 HP. Vad sa du? Jag var ändå 5 HP. Var är din tur? Ja. Var det finns en med någon? Nyt. Jag kör ju med basic cards och sånt. Ja. Jag vann första rundan. Det var han som jag förlorade mot förra året. Det är han. Jag vann första rundan utan att bli skadad. Ja, jag blev typ en... Men han bannade... Han bannade det här däcket jag använde. Han bannade det här mitt huvuddäck. Sen jag bannade det här däcket också. Jag vet inte vad min crush är. Jo, jag kan lägga den. Han kan köra den från Adan och Ola. Då, nu börjar jag faktiskt bättre. Alfred, jag fick dubbel. Mot riktiga? Alltså, va? Mot riktiga? Ja. Va? Nej. Jo. Tror du det bara att gå och klicka på andra som jag vill. Skämtar om att... Jag bara kolla. Och varför gjorde du det sådär? Det är så länge då. Thank you.
Det kom en och slog mig när jag vinkålade, men jag hade ett HP kvar, så jag dog inte. Han inte hade bannat min bästa kompis. Thank you.
kostar mycket mana. Det där grejer går verkligen så här. De går. De borde inte vara så här typ på klockan 12. De får vänta sig man ska dygna nästa dag. Så det är nyss att jag var dålig. Welcome to arena one. Choose Frankenstein, the devil. Vem är det? Hero power. I'm going such fast. Oh. Är du utanför? Ja, jag tror det. Men det är ju så här losers cup också. Vad heter du? En losers cup som inte heter. Det heter Apple. Ah nej, de har inte losers här. Varför skulle man välja den här? Choose a friendly minion. Give it to your opponent. Jag tog fel. Jag tog fel. Nej, jag vill gå tillbaka.
deckare? När jag kör Arvina och så här, då får man välja mellan tre klasser. Och så får man välja mellan tre poler som man har valt rätt i poler. Vart blir jag slängd då? Finns det någon som har poison? Finns det någon gubbe som heter poison, alltså damage over time? Ja. Kolla på en klicka på tappen och se om du har motorna här. Deras brand har det. Ja. Och sen kan det vara en minion. I'm super fast. 30 för alla år fick jag.
Alfred, I think we are winning. Hallå boys. Sen när vi kör, ni är med och håller såhär skriker om och bra. Det, alltså in. Vi kör såhär, no offense eller någonting. Det bara för, det gör det roligare. Ja, för det gör det roligare ju. Thank you.
let go for a matter. Jag har ingen aning om det här, men därför ska jag choose a friendly minion, summon a copy of it. Så jag kan kopiera den, så kan jag köra den här ancient one. Jag vill veta vad en ancient one är för något. Oh nej! This is the ancient one. Oh damn. Kom, men jag kommer inte överleva tiden. Dö. Varför inte? För han kommer kunna döda mig. Men nu jag vill bara veta vad det ancient one var för något. 30-30. Oh. Ett tånt på den där, vad man säger faktiskt. Nej men tänk bara, ett slag. Du vet ju vad det är ancient man är. Fast det var ju topp. Jag vet, men så här. Men jag, vill, jag funderar så här, det var så här, om du har två sådana i slutet av en tur. Den som det är ancient man är. Vad är det ancient man? Jag måste veta. Så nu får jag också kolla på den videon. Yeah.
In 7 minutes. Eller vad var det? Carl, vad var det? In 7 minutes. Fast det här var i 6 minutes. Så alltså, jag tycker så här. Det var... Jag tog den översta. Alltså jag tyckte den var så här. Men till recap rap tycker jag då. Här fick jag, den här fick jag. Här är vi på till recap. Det är så här lia på den sista filmen. Den här var kul. Harry Potter with Kitten. Back to the Future to the green conference. Back to the Future. Recap raps. Cool down. Fast det är ju Back to the Future är den där recap. De åker bara tillbaka till samma ställe 3 gånger. Recap raps.
för att det känns som det är musik så man måste. Lukas. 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 Det var ditt kort vi kan ta på dig. Thank you.
Det är så bra. Och
Star Wars på 99 sekunder. Hur kommer det att stå i 99 sekunder? You will see. Har du sett den förut? Nej. Så nu är det typ... Om man inte har sett filmen har man ingen aning vad som händer. Nej. Fortfarande är så här kvar. Alltså, ni är seriösa på riktigt. Japp. Jag har lust på dem. Va? Jag har lust att trycka dem. På så här. Ja, men det får du inte göra. Om inte dig har jag lust att dubbeltrycka på det här. Nej. Det gick tydligen att dra det. Alltså, Alfred. Man, läs nästa picture. Obi-Wine. Ah, nej. Två brandmurar fick lampor. Lol. Wrong universe. Star Trek. I will not be. Not look at him. Your teacher took your phone. Mine took my legs. Pull. Ja. Från insidan. I see stuff everywhere. Ja, det var faktiskt inga handtag. R2B2. Think about it. Use the four. Wrong.
pen so low. Cause it's a pen. Att de gör sånt mot en hund. I got bird one. That's so cute. That's cute. Jag blev eldad i lava. Alltså... My favorite. Ah, just det, de säger. Släktet, då är vi. Nej. Jedi Master. Oh shit. Vad kan ni vara favoriter på? Star Wars. Nej. Alltså, Star Wars guld, det är någon sån här fryser in hans solo. Ja, no cheese. The army is doing a move along, clones of chicks. Grinning, choking hans solo. I bird. Kapus. I'm pregnant with Darth Vader. Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Så skulle man vilja göra så. Alltså, när den kommer ändå bli förstörd. Nice. En arm and a leg. Vader. White, black. How can my father? He wasn't very good at playing the floors and how much. Today that you love so take. I take a Wookiee with you. Den datorn är nice. No, I'm your own. I'm your owner. No. Ja, ja, Disney. Ja, ja, ja. We have located a hidden place. Where is on that ship? How do you know? I can hear his theme music. Friends. Men jag skulle fixa Fortnite. Du sa ju att det skulle vara free to play. Ja, har du laddat ner den? Nej, jag ska. Okej. Men tar det lång tid att ladda ner? Så.
Jag vet inte. Large. Busy. Jäklar, klockan var ett. Åh, oh, fan. Ah, ja. Jag får heta Steve, du. Vem är det? In the side. Jag heter Kill Steve, du. Jag stavade fel. Vänta, jag har inte ens gjort mitt konto. Jag loggar ner med kopien. Jag kör att ladda ner den först, och då var det så här att ladda ner spelet. Do you keep track of my computer? I will go. Men du kan väl börja ladda ner den först? Nej. Thank you.
får man också typ kolasås, SÖSL, kladsås. What in the actual... Vänta, så nu måste jag installera på bara Fortnite? Ja, nu installerar du bara browsen. Förstår du väl? Förstår du väl? Ja. Sover de? Nej, jag tror inte det. Stål. Sen vad heter du då? Killstitur. Skriv killstilur, fast istället för... Ja... Begå alltså. Begå. Nej men alltså, jag tänkte så det där självmordet tar den. Begå självmord. Ja, men jag ser självmord så tar jag den. Är det ett item som heter självmord? Ja. I want that item. Och när man tar upp itemet då begår man självmord. Du sa rätt nu igen. Oh, du har en stor jävla yxa. Någonting måste du kunna slå ihjäl med där. Åh, oh, man kan springa. Jag vet inte kontrollerna. Så då, ha, boom. Nej, du kan inte slå sönder en bil. Ja, men det här är typ lika såhär. Du har ammo. Det här känns som såhär, fyra under vätenbrön från sämre. Ja, det här räcker till. Men kolla på det här då. Alltså, inte sämre ut. Hej! Men battlebass, du ska ju in i battlebassen. Yeah. Varför är jag en tjej? Sexist! Okej, det här är blir ju en battleground, fast dåligt. Eller inte... Det är det. Så alla hoppar där, då hoppar jag. Vi går tillsammans sen. Fast vi går och kör du. Nej, vi kör ju sådär. Jag blir deprimerad. Det var vi gör en battleground. Men den här... Jag ska kolla upp vad det där heter, annars kommer jag slita håret av mig. För jag vill veta vad det där heter. Vadå? Det spelet han spelar. Jag står inte ut med att inte veta någonting. Jag ska kunna. Så. Här är du. Vad heter då spelet? Visa alla. Dead by Daylight är det av spelet. Så. Nu har jag listat ut det. Du har... Hur länge har jag streamat? Seriöst? Hur många viewers har du haft? Jag vet inte, men alltså... Jag måste ju ha streamat ett tag. Noll viewers. Nej. Den här streamen är 40 minuter. Kolla, snart. Point for it. Point for it.
och sen Inception. För ja, ni, jag måste vänta innan det blir så här Inception. Nu första, ja, nu Inception. Men det var en battle bus. En battle bus kommer och plockar upp sen när ni är på en window som spelar en rage på stenen.